33 21 eller 53 23. En klass med 12 pojkar och 18 flickor är medellängden för pojkarna 180 och för flickorna 165. Vilken är klassens medellängd? Så om vi tar 12 stycken, ja, 12 stycken, totala pojkarnas längd är lika med 180. Så totala pojkarnas längd måste vara med 12 där. Jag ska inte göra det med ekvation. Det måste vara, totala måste vara 180 gånger 12. Ja, men jag gör det också. Multiplicera med 12 till båda led. Då. Så har vi pi är lika med. Detta är vår miniräkna här. 180 multiplicera med 12. 2160 centimeter. För flickorna är det exakt samma. Du där med 12, nej 18 stycken. Och då har du 165 centimeter. Om vi multiplicerar med 18 igen, som vi har gjort innan, med pojkarna med 12, så har vi bara flickornas totala längder är 165 multiplicerar med 18. Det är 2970 centimeter. Det låter för mycket där ute. Ni får ursäkta. Det betyder att totala klassens längd, nej, klassens längd, alltså pojkarna och flickorna, alltså pojkarna och därmed flickorna. Så om vi 2970 och därmed 2160 5130. Så vilken är klassens medellängd då? Så medellängd är lika med pojkarnas och flickornas längd dividerar med hur många är de i klassen. De är 30 stycken. Det vill säga 5130 dividerar med 30. Så får vi dividerar med 30. Blir det 171 centimeter. Det är det medellängd. Klassens medellängd. Ja, de är ganska långa kan jag säga. Det måste vara gymnasieelever. Mm.